Hej, Tunedal här. Stefan Löfven, jag tror inte han har den där instinkten som jag och många män har att beskydda kvinnor. Det finns kanske där någonstans i hans ryggrad. Han är i alla fall man. Jag har inte sett några tecken på att den existerar. Verkar inte bry sig. Allvarlig anklagelse, men okej, du får överbevisa mig, Stefan Löfven. Ja. Brott är aldrig kul. Men jag tycker speciellt vidrigt när det sker i grupp. Den här gruppvåldtäkten i Visby nyligen. Och ja, det var en kille här i Årsta, det är ganska nära här. Han var på väg hem ifrån träningen och han mötte tre invandrare som frågade honom efter cigaretter och mobiltelefon. Han sa nej. Och de pucklade på honom, de slog ner honom helt enkelt. Han försökte försvara sig förstås. De hoppade på honom, sparkade på honom. Han hamnade på sjukhus. Så jävla lågt, så fegt. Det handlar ju inte om mobiltelefonen, det är ju bara våld. Alltså ingen respekt för människor överhuvudtaget. Vidrigt, fruktansvärt. Och den här otroligt vidriga saken som hände i Visby. En tjej, rullstolsbunden, som våldtas av 5 killar från ett asylboende. De anhölls och sen släpptes de. Och åklagarna, vad jag förstår, påstod att de var tvungna att släppa dem därför att historierna skilde sig åt så mycket. Och där, liksom, det här övergår mitt förstånd. Det är så otroligt korkat. Alltså, tjejen säger, ja, de våldtog mig. De säger nej, det gjorde vi inte alls. Och då säger åklagaren, ja, du ser, det skiljer sig åt så in i helsike så vi kan inte häkta dem. Det betyder alltså att de måste erkänna när de anhölls. Alltså tjejen säger, ja, de våldtog mig och säger, ja, vi erkänner, vi våldtog henne. Då kan de häkta. Men där har vi ju lärt oss nu. Systemet är inte byggt för brottsoffren överhuvudtaget. Vi är så vana med det där. Det handlar om att skydda brottslingarna. Vanliga, heliga människor och brottsoffer ska inte skyddas. Ja. Systemet är... Jag fattar inte. Okej, så de kanske blir häktade till slut. De är fortfarande misstänkta i alla fall. Om de skulle häktas, om de skulle fällas, så kommer de sannolikt inte att utvisas. Och det här kommer in på Stefan Löfvens ryggrad. De kommer inte att utvisas. Det är väldigt osannolikt. Och det beror på att politikerna vill inte att de ska utvisas. Det är inte så att de inte har haft chansen. Ebba Busch Thor, hon från KD, hon har pratat om det här. Hon har tagit upp det några gånger som jag har sett. Om att invandrare som begår de här sexbrotten ska utvisas. Ja, till och med ofredande tror jag skulle det vara tillräckligt. Och de la det förslaget. Och sossarna sa nej. Det är helt otroligt. Då hade de ju chansen att göra någonting för våra kvinnor. Nej. Jag såg Ebba Busch Thor ställde den frågan till Stefan Löfven i en studio. Den finns på YouTube. Du kan höra av dig till mig så kan jag länka den. Ebba Busch Thor ställde frågan på ett jävligt bra sätt tycker jag till Stefan. Att varför tycker du inte att de här ska utvisas? Och så berättade hon då om att alla kvinnor som påverkas negativt av det här, naturligtvis, vid våldtagen, det är ju fruktansvärd grej som händer. Och hon pratade om det och så ställde hon den här frågan. Och Stefan Löfven, han reagerade som ni kanske har sett honom göra ibland. Han liksom vrider på sig och vill inte vara där. Det är så tydligt. Det är patetiskt att se det där.
Men så försökte han bita ifrån sig. Så försök inte påstå att jag inte står på kvinnornas sida. För det kommer jag alltid göra, har alltid gjort. Någonting sånt där, sa han. Och sen svamlade han någonting om att man måste se den stora bilden. Jag fattar inte vad han pratade om. Men det var uppenbart att han tänkte inte försvara sig ordentligt. Han var ju ute på väldigt hal is där. Och det var uppenbart att killen har inte den här instinkten. Jag tyckte det var väldigt tydligt. Liksom, vi behöver skydda våra kvinnor. Det finns där i oss. Det är så självklart att vi ska göra det. Men han har inte det där, vår statsminister. Då hade han ju allt han behövt, det var ju rösta för det där förslaget, så hade det varit, då hade han i alla fall räddat en del tjejer, gjort det lite tryggare för dem. Men nej, av någon outgrundlig anledning så röstade de nej. Ja. Röster och image, jag vet inte vad det handlar om. Alltså. Jag fattar inte. Det här på Gotland där var det 100 pers, läste jag, som samlades och tog den där vandringen upp till det här asylboendet. När de fick höra att de här killarna var släppta så gick de upp dit. Det där tycker jag är så skönt att se. Och jag hoppas att vi får se mer av sånt. Alltså, för att våra politiker tänker inte skydda våra kvinnor. Det vet vi nu. De går inte ut med signalement. Alltså polisen har fått order om att inte gå ut med signalement till exempel. Och ja, så folket måste göra det. Vi måste göra det själva. Stå upp för våra kvinnor. Så är det. Okej, så det är 2 år till valet. Jag tjatar om det här, men om 2 år så vill jag se Stefan Löfven borta från den där beklagliga tjänsten han har. Han är helt fel man på den platsen. Helt fel. Han borde för länge sedan ha gått ut och tagit tag i det här. För länge sedan. Hade han varit en bråkdel av den man han borde vara så borde han ha gjort det. Istället har han på att tjafsa och glider undan. Så, all right. Hej.